Vad är ditt bästa minne från Grintorpsskolan? Mitt bästa minne är då fröknarna överraskade oss sista lektionen med att ha en fest för hela klassen. Och då kom vi in efter rasten och slutade vi. Och vi, då var det förberett med popcorn och juice och kakor. Och så var det musik på som man fick dansa och ja, det var party. Ja, det var det bästa minnet. Och det där var gott minne.